Välkomna tillbaka. Nu ska ni få höra en historia som är väldigt stark. Jag tänkte faktiskt börja med ett larm som kom 16.15, den 16 juni klockan 16.15, den 16 juni 2015. Och då är det ett larm som går till 112 att det har skett en kanotolycka på ett konfirmationsläger i Åre. Och kanoten hade då kantrat 200 meter från land och det är bara 5 grader i vattnet. Och det här är ju en olycka som kunde ha slutat mycket, mycket värre än vad den gjorde. Men nu sitter du här, Leo, vi har skrivit att du lurade döden. Ja, det kan man väl säga att jag gjorde. Ja, du sitter med din mamma Linn som har skrivit en jättefin bok som heter Ett sorgkantat mirakel. För det är ju ett mirakel. Ja, det är otvivelaktigt är det ett mirakel. Du hade en kroppstemperatur på 14,5 grader och hjärtstillestånd i över 6 timmar. Så att du sitter här idag, det är verkligen ett mirakel. Mm. Men historien, så att säga, berättelsen slutar ju inte riktigt där på något sätt. Det var bara början. Den pågår fortfarande. Ja, den pågår fortfarande. Och du ska få berätta, för det här är nu, vad är vi nu? Det är snart 6 år sedan. Mm. Ja, det är 5,5 år sedan. 5,5 år sedan. Så. Anledningen till att du sitter här, måste man ändå säga, är på grund av 2 personer som fick upp dig ur vattnet. Ja. Och de heter Marcus Stålhandske och Jens Göransson. Och vi har med oss dem på FaceTime här. Vi ska koppla upp dem. Ja. Det är länge sedan som ni såg dem, men där är ni. Välkomna! Hej! Jag sa just här till som inledning att det här larmet kom 16.15 till 112. Vad var det som gjorde att ni begav er ut och hittade Leo så småningom? Där vi fick ju det här larmet med väldigt knapphändig information egentligen bara om en kanotolycka på Ånsjön. Och vi var i närheten och hemkring och hade möjligheten att fara. Och då åker vi helt enkelt. Så, vi visste ju inte riktigt vad som väntade oss då, men vi stack ut för att hjälpa till. Och vad är det ni jobbar med, får man fråga er då? Till vardags jobbar vi som snäckare, men vi är ju fjällräddare också. Ni är fjällräddare och det var därför ni kunde en hel del om just temperaturer och annat. Vad hände då? När förstod ni att det var kanoten som Leo fanns i? Nej, vi visste ju som sagt inte jättemycket. Vi for ut och sökte efter försvunna personer. Vi visste att det var flera i vattnet när vi for ut, men med mycket information egentligen hade vi inte, utan vi for ut och sökte och så fann vi med Leo. Och till en början så såg han ut som en ryggsäck. På håll så var det ju det vi sa till varann, att ja, men där ligger ju en ryggsäck och flyter. Vi far dit och tittar. Men det var då en Leo som låg med huvudet under ytan. Och hur var det att hitta honom då? Vad trodde ni, Marcus? Nej, vi trodde nog ingenting, utan vi bara fick upp honom så fort som möjligt i vatten. Det var ju hjärt-lungräddning på en gång. Vi tänkte nog ingenting, utan vi gick bara på så som man har lärt sig och som man har övat. Vi fortsatte med hjärt-lungräddning helt enkelt. Det var lite svårt att köra båt samtidigt och köra hjärt- och lungräddning på 2 personer. Men som tur var så kom det en annan båt då. Som vi fick att vinka dit. Så fick byta lite personal där, så jag kunde fortsätta köra båten in mot land. Men det är klart. Och sen transporteras då Leo vidare och vet ni vad som händer sen? Ja, nej, just när vi lämnar över Leo då lämnar vi bara över honom till ambulanspersonal. Och samarbetar med dem i några minuter och hjälper till att lasta honom vidare. Men sen är det ju bara det vi får ta i efterhand av vilken resa han har genomgått. Det är ju ett mirakel att Leo sitter här idag. Hur känns det för er? Fantastiskt. Det är ju jättekul. Och man trodde inte det då. När vi for hem efter larmet den dagen så
pratade vi igenom det som att det var en tragisk olycka där vi kanske hade åtminstone två omkomna. De var ju fler som vi hittade i vattnet där. Men vi trodde inte att det skulle gå så bra som det gjorde just då. Och ni har haft, ni har haft kontakt med varandra? Absolut. Ja, genom det, det har blivit som nya brorsor det där faktiskt. De visade sig inte bara vara kunniga på att rädda liv, utan de har hjälpt oss med diverse saker som snickeri och måleri och så också. Så nu känns det som att vi har en ny släkt i ON faktiskt. Leo, vad känner du när du ser de här killarna? Tacksamhet. Ja. Jag förstår att det. De existerar och gör det de gör. Mm. Liksom, jag skulle verkligen inte sitta här om de inte gjorde det. Så. Ja, hörni, vad fantastiskt att höra och vilken insats ni gjorde. Jag ska fortsätta prata här med Leo och Lin. Tack ska ni ha. Hej då. Ja. Jag ska fråga dig, du var ute och paddlade, du var 15 år gammal och kom från, ner från Stockholm och skulle upp och göra såna där lite extrema grejer, var det? Eller? Alltså det skulle väl inte vara så extremt till att börja med? Nej, inte så här extremt. Nej, verkligen inte. Nej. Nej. Men det var lite äventyrsinriktning på konfirmationslägret. Mm. Ja, så här, skulle göra en kanotorientering, så vi fick en karta av en sjö. Och så var det vissa så här... Kontroller. Ja, kontroller. Mm. Som man skulle samla ihop. Och så vissa kontroller var värda mer poäng, andra var värda färre poäng. Och sen så efter ett tag så insåg jag och mina två kompisar som var i den kanoten så här, att om vi inte fick kontrollen som var värd mest poäng så skulle vi förlora. Mm-hmm. Och dumdistriga och så här... vinstinriktade som vi var, så bestämde vi oss för att ta den som var värda mest poäng. Och det var nog det låg längst bort. Ja, och det var nog det absolut värsta misstaget jag någonsin har gjort i hela mitt liv. Vad kommer du ihåg? För kanoten välter, det är 5 grader i vattnet. Vad kommer du ihåg? Absolut ingenting. Nej. Och det är jag väldigt tacksam för, tror jag faktiskt. Mm. Mm. Vad kommer du ihåg sen? Sen vaknar du upp så småningom. Mm, ja... Ja, jag var nedsövd i några dagar, va? Alltså du låg på ECMO, du flögs ner till KS och du låg i respirator medvetslös i 12 dygn. Mm. Och på Leo-dagen försökte man väcka honom efter 12 dagar. Ja. Och då tänkte jag att ja, men bara han kommer ihåg att han är min son, bara han kommer ihåg mig när han vaknar. För då visste vi ju inte vilket skick han skulle vara när han vaknar. Och hur fick du reda på att det hade gått så illa? Då fick jag ett samtal precis när de hade hittat Leo. Fick jag ett samtal från lägret, så att säga. Mm. Och sen dröjde det ju ett dygn innan vi kunde ta oss upp till Åre överhuvudtaget. Och då visste vi ju inte om han levde eller var död. Fasansfulla timmar. Ja, det var fruktansvärda timmar faktiskt innan vi... Och sen är det ju så i din bok att den är ju väldigt den är väldigt varm och den är väldigt klok, tycker jag. För det handlar ju om att det är en sorg och ett känsla av mirakel som går sida vid sida hela tiden. Ja, alltså livet blev ju inte som vi hade tänkt eller som man hade drömt och önskat. Och det blir ju väldigt sällan. Alltså, så här, nu i de här tiderna med corona kan man säga att det är så för alla hela tiden. Och på något vis i skillnaden där... Så uppstår den här sorgen och besvikelsen. För då kanske vi måste backa tillbaka. För när Leo sen vaknar upp och så börjar en resa tillbaka, Leo. Ja, den har varit rätt lång, skulle jag säga. Och den pågår ju på något vis fortfarande. Oh, du har ju... Nej, jag är långt ifrån helt återställd. Nej, precis. Och det jobbigaste har ju varit att din förlust av närminne och korttidsminne. Ja, det har nog varit mest... Det kognitiva. Påverkande. Liksom. Ja. Och vad ställer det till för dig i ditt liv? Alltså, nu för tiden så är det väl inte lika stort problem. Men när jag fortfarande gick i skolan så var det definitivt väldigt jobbigt. För jag så här, behövde komma ihåg att så här, göra läxor och bara komma ihåg det jag behövde lära mig. Det var... Ja, det är väldigt trixigt när man ska studera, att inte ha korttidsminne. Ja, det var väldigt problematiskt. Men fysiskt, i din kropp, vad hände då? Ja, alltså delvis så har jag
dessa gigantiska R. Men det är inte så himla farligt. Nej, det är inte så jobbigt. Nej. Det största fysiska problemet är att jag tappade en muskel i mitt högerben. Så jag har den här skenan på mig. För att stadga benet. Ja, men alltså, jag kan inte lyfta foten längre. Så då håller den här foten i 90 grader hela tiden. Så. Mamma pratar ju i boken om sorg också över att det inte blev som det blev. Vad känner du? Du hade uttryckt det ganska drastiskt någon gång, tror jag. Ja, alltså... Var jag verkligen någonsin drastisk? Ja, men jag tror att Malou tänker på att du... Ja, men det är inte det att jag vill dö, men det är bara så himla jobbigt ja, just att leva. Ja, ja det har jag definitivt sagt. Ja. Var det för känslor då? Inte så att jag vill dö, men jag vill inte heller... Alltså, det var definitivt en tidsperiod då jag tänkte så här, jag orkar fan inte mer det här längre. Uh-huh. Så här, kan de bara så här, trycka på av-knappen? Så här, jag har inte energi för det här, jag orkar inte mer. Och vad var det för period skulle du säga? Det var så här, alltså perioden där jag... Precis efter jag kommit tillbaka och verkligen så här insett vad som har hänt. Och så här, vad jag... Vad konsekvenserna? Ja, vad jag behöver leva förlorat. Med. Ja. Ja. Och sen, den där känslan kommer ju tillbaka i vågor. Ja, alltså, vet du det? Varje år, så här, runt tiden då jag vaknade, så blir jag definitivt väldigt mycket mer deprimerad än vanligt. Men... Det är som att kroppen och hjärnan kommer ihåg. Ja. Ja. Kroppsminnet är ju, det kan vi ju konstatera, att den är otroligt stark. Det funkar fortfarande. Ja. Men du skriver ju också om att det är en ständig kamp mellan de här två känslorna tills du fick dem att gå parallellt på något sätt. Ja, jo, men jag tror att det är att man måste på något vis acceptera det till slut. Att ja, men det här kommer att finnas med. Jag kommer inte att sluta sörja det som drabbade Leo och det som han har förlorat och hur vårat liv förändrades. Det kommer jag få leva med resten av mitt liv. Är det skuld som finns med i det? Också, såklart. Alltså mycket, mycket sorg. Och sen även att det var mitt påhitt. Att jag faktiskt insisterade på att han skulle åka på det här konfirmationslägret. Hur tacklar du de känslan? Nej, men alltså... Jag tacklar dem genom att låta dem finnas. Mm. Och det tror jag är liksom nyckeln till allting och egentligen syftet med hela boken. Att ju mer jag försöker kämpa emot och trycka bort olika typer av känslor som vi på något vis värderar som dåliga, desto större plats tar de faktiskt. Mm. Ja. Det är klokt. Paradoxalt nog. Mm. Och jag tror att jag vet att förnuftsmässigt så var det ju inte min intention att det här skulle hända dig. Nej, det hoppas jag verkligen inte. Och det vet ju du också. Och jag har bett om förlåtelse så många gånger. Men ändå så kommer jag få leva med den känslan att om jag bara inte hade. Mm. Och, ja, du skriver ju i boken också om att ni hade separerat. Mm. Du har gått igenom en skilsmässa, blivit lämnad. Mm. Och du tänkte att det här är det värsta som kan hända. Mm. Och så händer det här med Leo. Mm. Det var inte det värsta som kunde hända. Det är innan alltså. Ja, nej. Nej, för du omvärderade det då? Ja, men alltså... Ja, och sen så tror jag också att det handlade så mycket om när det här hände Leo. Då blev mitt fokus och allas vårt fokus var Leo. Ja. Att nu skulle han överleva och vi skulle liksom på något vis komma tillbaka till ett liv som var någorlunda drägligt igen. Och därigenom så blev ju faktiskt, alltså vi kom ju också närmare varandra i familjen efter det här. Och nu lever ni tillsammans? Ja, det gör vi faktiskt. Ja, nu är vi bara i ett hus, tack och lov. Bara i ett hus. Tack och lov. Det är lite av ett mirakel också, kan man tänka. Ja, kan man säga. Det är skönt, eller hur? Ja, en dator, en säng, ett rum. Ja, det är skönt att inte behöva så här, hålla koll på vart allting är. Nej, precis. Så här, vad skulle du säga hände mellan er då som gjorde att ni bestämde er för att leva tillsammans igen? Det var ju en process såklart, men framförallt så det låter väl kanske klisterimässigt, men det blir ju också så på något vis att livet är i varje nu. Och det spelar liksom inte så stor roll vad som kommer att hända sen eller vad som har hänt. Nej. Det enda vi kan vara säkra på är hur livet är just nu. Mm. Och
då behövde vi vara närmare och tillsammans helt enkelt. Och då valde vi det. Mm. Kan du dela den livsinställningen? Du är så ung. Och ja, du... ja, det tycker jag att jag kan. Alltså, jag kommer inte ihåg när jag sa det här. Men jag vet att jag har sagt så här någon gång. Så här, det händer lite skit, nu är det som det är, vad blir det för middag? Mm. Så här, det är någon quote jag har sagt någon gång. Ja, du är mycket krassare än vad jag är. Delvis tack och lov, eller delvis tack vare den här händelsen, ja, skulle jag säga. Precis. Har du, skulle du säga att den har betytt att du har blivit mycket mer krass? Ja, eller? Ja, alltså jag har definitivt så här slutat bry mig om så här meningslösa saker. Mm. Eller saker vi inte kan påverka, ja, det pratar vi mycket det också. Om. Vad hur ser du på framtiden? Ärligt talat så försöker jag bryr mig inte riktigt mycket om den. Så här, jag har så himla lite påverkan på vad som kommer hända ändå. Så varför oroa sig? Men vad skulle du vilja göra? Drömmer om någonting? Ja. Vad händer med KTH? Ja, alltså, ja, exakt. Men alltså, det är någonting som du skulle kunna tänka dig, plugga. Alltså, jag vill jättegärna gå på KTH någon dag. Det är en rätt krävande utbildning. Oja. Mm. Men vad heter det, jag är dock väldigt medveten om faktumet att jag inte riktigt har varken den fysiska orken eller den mentala orken att göra det just nu. Så här, jag kommer verkligen inte klara av att sitta igenom så här 2 timmars lektioner och ta anteckningar hela tiden. Men har du lärt dig att göra det på ditt sätt, olika saker? Inte riktigt. Det är det som är problemet. Ja. Liksom, alltså... Och sen skiftar det ju också så mycket vad som funkar och inte över tid. Och det är olika på dagar, hur hjärntrött du är och sådär. Så att det är svårt. Det finns ju, ni har 2 hundar, men en har betytt särskilt mycket för dig. Ja. Vi har en bild här på din hund, vi ska visa den. Där, kan du berätta? Charlie? Ja. Mm. Vad betyder han under den här tiden? Ja, alltså, vi hade honom innan allting hände. Så efter så har han har definitivt fastnat med mig lite mer. Mm. Han kanske såg dig precis som den du var både före och efter. Ja, fast nu är han av någon anledning mycket gladare att se mig så här hela tiden. Mm. Det är otroligt hur hundar också känner in. Charlie har alltid förhållit sig annorlunda till dig så länge du hade ont och sådär. Ja. Att han inte var lika intensiv på dig och sådär. Buffade på Leos händer medan de var orörliga. Och för mig så, alltså som jag skriver om tips, vad man måste tänka på i kriser och sådär, så är ju liksom, det här med att skaffa hund är ju kanske det allra bästa tipset när man befinner sig i sorg och kris. Mm. Ja, eller bara... både för kärleken, närheten, ångestdämpande, men också för att man är tvungen att vara ute och röra på sig. Ja. Och nu har ni faktiskt en till. Det där är en cockapoo, en blandning av en pudel och en cocker spaniel. Och här där liknar min hund väldigt mycket, en cavapoo. Ja. Som heter Milou. Mm. Ja, som också är... Men det är Charlie framförallt som är fäst vid dig. Han är definitivt lite mer min, så att säga. Du, vi tänker inte släppa dig. Vi följer och ser, inte minst genom din mammas böcker. Tack för att ni båda kom hit. Och boken heter Ett sorgkantat mirakel.